advent och vid det fjärde ljuset bränt. Och du, apropå bränt, du ska hitta en julbok idag. Mm, precis. Rekvisitören sa givetvis att vi inte får låna hennes. Men hon tipsade om att Simon och Emil ska ha en. De repar kol här så de använder julbocken som en häst. Men varför då? Alltså en bock är en bock och en häst är en häst. Inte på teatern. Här är allting möjligt. Om vi säger att en bock är en häst, då är det det. Okej. Men ska vi kolla med dem då? Ja, för de repar fortfarande. Den ska upp i vår igen. Okej, vad tar vi ifrån då? Hej Lina! Hej! Du vet du vad Kolas gänget är? Du är väl deras produktionssamordnare? Ja, de är här. Har du också fått en liten länk? Ja, två om man ska vara pet. Grattis! Hej killar! Hej Lina! Söta de är. Ja, här är min. Oj, nu så kommer rätt. Hej Lina! Hej Per! Hej! Hur gammal är han? 33, snart 34. Hur gamla är dina? 31, 32 typ. Jaha, men då kanske länkarna kan vara lite med varandra eftersom de är i samma ålder. Ja, vilken bra idé. Nej, men så kan vi börja få prata lite. Förlåt, Lina, vi repar ju nu. Det känns lite som att Linda och Per... Ja, nu pratar Lina med en kompis. Då får ni vänta på er tur. Men Lina, det är mitt i jätteviktiga repetitioner. Jag vill repa nu. Men sluta nu. Prata lite med Lindas länk. Fråga honom någonting. Linda, jag vill lägga på. Per, inte den där kopplingstonen mot mig va? Prata nu lite med Emil och Simon. När du laddar, kör du vanlig stickkontakt? Eller tar du sånt här portabelt batteri? Så jag kör mest kontakt. Det är klart att det är smidigare med portabelt, men om man är på stan eller ja, du vet, på café och inte hittar någon stickkontakt. Men jag märker samtidigt att om jag laddar med kontakt, då behöver inte jag ladda lika ofta. Just det. Och länken är fortfarande så pass ny så att det känns viktigt. De slutar ju repa på teatern för en vecka sedan. För nu har jag börjat med att ladda så sällan som möjligt. Mm. För att jag vill liksom ha mina eluttag i fred. Mm. Och jag har haft Per på länk ett tag men nu börjar rutinen sätta sig. Mm. Eller hur? Oj! Jag tror han behöver ladda lite nu faktiskt. Ja, men då ska jag göra det också. Vad lugna de är nu. Mm. De blir det efter att ha repat hårt i några timmar. Då är det viktigt att ta en paus. Vi har inte slutat repa. Vi repar ju nu också. Exakt, vi repar ju nu också. Vi tog bara paus för att du sa det. Exakt, vi tog bara paus för att du sa det. Ja, nu sitter vi här och måste lyssna på när ni pratar fast vi måste repa. Exakt, nu sitter vi bara och lyssnar och fast ni måste tack, prata. Tack Emil, jag tror de fattar. Så här har jag det nästan hela tiden. Jag kan inte minnas när jag senast hade egen tid. Det är bara skärmtid. Jag vet. Och det är som att Per känner på sig, du vet. Om jag har en stund över, då ska jag ringa upp. Ja, tror du inte att jag hör vad du säger nu? Maybe we should take this in English instead. Maybe not. Yes, exactly. Maybe not. Emil, snälla. Alltså, vi skulle fixa julbocken, Linda. Just det. Julbocken. Vi behöver redan julbock. Nej, det går inte. Det är vår julbock. Ja, men snälla. Det är bara till julfesten. Nej, det är våran bock. De kan bli lite särskinkiga när det handlar om att låna ut sina saker. Hörrni, vad har vi sagt om det där? Ni måste lära er att dela med er. Ni är inte de enda skådespelarna på den här teatern. Och någon dag då kanske Per har någonting som ni vill låna. Vet du, vi struntar i det. Jag hittar en annan julbock, jag vet hur det är och så blir det inte bättre för att man tjatar. Nej, jag vill ha deras julbock. Per, nu är du äldre och har mer skägg. Visa nu att du är en stor länk. Vad ska man göra när det laggar så här? Det där problemet hade jag också förut. Men så blev det mycket bättre när jag bytte operativsystem. Mm, då ska jag göra det också. Mm. Och välj det lite dyrare. Så slipper du byta lika ofta. Mm.